Ja, det är inte för mycket bara när det kommer till nästa barn som får ändra. Nej, det är uppe nu. Du kommer där uppe. Får du fingret på dig, kissa bort. Hade du inne barn eller? För du var inne barn. Ja, då är du inte det. Du springer på innan tiden. Du är inte det. Men löparna följer och bevakar varandra. Vi ska se här nu efter 400 meter om det blir någon förändring. Det är så att Albin vill gå längst fram till spets. Och då gör han ett tempo. Vi får se om Holmdahl och Sundström kan följa. Men det är så att Albin drygar ut sitt försprång. Och har nu några meter ner till Holmdahl och Sundström. Med strax ett och ett halvt varv kvar att löpa. Det är en offensiv satsning av Albin. Han kommer nu gå in strax här och klockan kommer ringa. Då ska vi se vad som händer där bakom. Om det är så att Holmdahl och Sundström har en tillväxt att lägga in för att pressa Albin ända in på mållinjen. Men det är fortfarande så. Albin har ett försprång på ett par meter ner till Holmdahl. Och det är fortfarande oförändrat. Inför sista kurvan. En snabb blick bakåt och han konstaterar fortfarande att han har ett försprång. Och visst blir det Albin Johansson Hesseby som i sitt 400 lopp. En fin kontrollerad tempoökning efter ungefär 400 meter.